Belagsidan är ju viktig. Man vill ju ha en så fint belag som möjligt. När skidorna kommer som nya så har man ju då en struktur i belaget som man gärna vill behålla. Strukturen är ju viktig för att få en optimerat glid. Och sen är det ju att man då vallar och underhåller belaget emellanåt till sina ungdomar. Det finns ju olika sätt med paraffinvalla, varmvalla, strykjärn då, eller flytande vallor. En sak som jag tycker är viktig då när man har sina skidor, det är att man, när man till och från träningen till backen, att man har en remmar emellan skidorna. För det är lätt hänt att skidorna kan bli väldigt repiga i belaget när man går med dem, transporterar dem utan remmar. Och det är lite olyckligt om man lägger ner mycket tid på vallning och fixning och att man slarvar lite med det. När vi gör belaget för tävlingsåkarna, det kan ju finnas små skador. En del putsar man lite på och justerar om det är lite märken i belaget. Man ser till att man har borstat belaget med mässingsborst och håller det rent innan man vallar. Man ser till att valla med åtminstone rätt valla som funkar för de olika temperaturerna. Och sen lite grann utifrån då väderförhållanden. Det finns en möjlighet att justera strukturen idag med vissa hjälpmedel, alltså strukturjärn. Man kan göra lite extra struktur om det är blött ute. Så på lite olika sätt då så optimerar man då för åkaren. Om man ser till vallning och belag i de olika disciplinerna, så att det är klart att slalom brukar jag säga generellt att det kan man använda den kallaste och hårdaste vallan man har egentligen i alla förhållanden, eftersom det är sånt väldigt mekaniskt slitage på skidorna. Korta, snabba, hårda svängar. Det sliter ju väldigt hårt på vallan. Så där kan man nästan bortse lite från temperaturen, utan titta mer på vad är det för underlag vi åker på. Och i fartdisciplinerna, storslalom, absolut att man tittar att man har rätt struktur. Vallningen nu, det är ju lite grädden på moset. Det är viktigt då i fart att man har rätt skidor, rätt belag och rätt struktur. Det blir lite mer invecklat på den nivån, mera variabler att välja mellan. Men för våra vanliga ungdomar och barnåkare så är det ju bara ett grundläggande bra jobb att hålla belaget i bra skick helt enkelt. Man behöver inte överjobba någonting, ha lite valla i några rimliga temperaturområden och sickla och borsta belaget. Under vissa förhållanden när man då råkar ut för bränt belag som det kallas, det är ju då oftast när det är väldigt isigt eller väldigt hård eller aggressiv snö. I fart är det inte ovanligt att man åker på väldigt, väldigt hårt underlag som ska hålla. Och då är det ju, i princip så är det då belaget längs kanterna smälter av friktionen som blir. Det blir lite grann att kanten kanske sladdar lite, rutschar lite. Och då blir det sånt varmt så att faktiskt belaget smälter lite grann. Alltså bränt belag kan dyka upp på väldigt olika sätt. Jag har haft flera åkare i samma backe, samma tävling. En har bränt belaget och en har inte bränt belaget. Så att det beror lite grann på hur bra åket har gått. Har man haft rena skär, en bra tur ner för backen gentemot en annan åkare som kanske fick sladda lite och fick ställa lite på tvären. Och det är bränt belaget tyvärr en hel del jobb. Man får lägga i belag, laga det som går, men sen måste man då lämna in skidorna och få dem planslipade igen. Så att lite slitsamt. Man kan ju motverka det här lite grann genom att använda en väldigt hård och kall valla längs kanterna. Lite extra skydd för belaget.